Tjabba, Johan heter jag, mattelärare på Rudbecks Sollentuna. Här är en snabb introduktion i hur man kan använda en mall jag har gjort för nationella provet matte 1C hösten 2012. Man ska under det här. Skriv in Elena, säg Johan Falk som jag heter då. Del A, det var det muntliga. Kan man föra in ettor och nollor på det här viset. Jag har satt en kolumn per poäng. Och sen så har jag skrivit vad det är för sorts poäng, E-poäng, C-poäng, A-poäng. Och sen problemlösning och såna här saker. Får man en delsumma för det provet? Del A här. Fortsätt så med del B. Anledningen att jag satt små X här är för att annars så får man otrevliga autokompletteringsgrejer när man skriver en F här. Och det vill jag inte ha. Om du undrar det. Då fortsätter vi på det viset. Kanske jag missar lite poäng. La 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 la. Så. Fortsätter det här. Varför inte? Det går så jäkla bra för mig på det här provet. D-delen. Här har vi de flesta poängen. Kanske inte någon är överraskad av. Som har varit mattelärare ett tag. Och så gick det jättebra. Men här missade jag lite i slutet. Så. Så. Delsummor finns för varje del. Provdel. Här borta, längst bort till vänster, så har man totalsumma. Och sen hur många ESC och A-poäng man har totalt. Jag har ett litet skript här, eller skript, en jätteformel som räknar ut vad man ska få för provbetyg baserat på det här. Och sen har jag också en liten grej här som skriver ut ett meddelande. Och säger så här många, nu ska jag säga, jag kan till och med kopiera det här, ta in det. Visa, klistra in här. Då står det, du fick 66 poäng, fördelning ESC A, vilket motsvarar provbetyget A. Det här kan man ta och klistra in om man ska göra massa såna grejer till sina elever. Och så fortsätter det. Jag tror att det här är plats för 31 stycken. Jag ska fixa så att det är plats för 32. Gör det här live, tror det eller ej. Copy, paste, där satt den så. 32 elever, mer än så har du förmodligen inte i din grupp. Har du det så kan du utöka här. Det vet du nog vad man gör. Så funkar den. Välkommen att ladda hem och använda om det gör dig glad. Vi ses. Hej då!